Då vi inte har några riktiga tester på den här första uppgiften, utan det handlar mer om att se hur, ja, visuellt se på webbsidan att förändringarna sker och att det liksom blir rätt, så tänkte jag att i den här filmen så går jag helt enkelt igenom och vi tittar på hur det bör se ut om man har löst det här enligt de kraven som finns, så att det inte råder några tveksamheter där. Ja, det här blir ju som en litet, nu visar jag inte koden, men det blir ju som en litet facit hur den här sidan ska se ut när det är färdigt då. Den här första har vi ju redan löst. Den andra skulle vi skapa ett H2-element, så den ska hamna efter här med den här texten. I tredje ska det hamna ovanför texten, eller egentligen efter femte H2-elementet. Vi ska lägga den efter H2-elementet som innehåller den där texten. I fjärde ska vi försöka via JavaScript då ändra den här kallen till röd text, och då finns det en CSS-klass som man kan använda för att sätta det där. I femman ska vi kunna klicka på den här länkknappen, eller vad vi skulle kunna kalla det, och uklick ska komma upp. Det ska bara funka en gång. Okej, klickar vi på länken så kommer den ladda om sidan här, men det ska ske någon interaktivitet när vi klickar på den där, och den där texten ska komma fram. Uppgift 6 så ska ni på något sätt använda ett document fragment och skapa 10 stycken LA-element och placera dem i en UL-lista som finns, som har det där ID:t på det här sättet. Sjuan ska ni använda en template som finns i head-sektionen och skapa 5 stycken LA-element med en länk på det här viset som ska fungera. Den använder, det var inte så snyggt det här ser jag, men den använder klassen Graybox och Red, tror jag heter det där. Det kan ni säkert göra lite snyggare, men huvudsaken här är ju att träna på att använda templaten. Exercise 8, då har vi en liten textruta med en placeholder-text här. Man ska kunna klicka på den där knappen, och är det ingen text så ska den inte göra någonting, men lägger jag till någonting här, A, så ser ni att den bygger på en lista på det här viset och lägger dem sist hela tiden. Sista här så har vi två stycken textrutor. Något liknande som man gör en validering om man ska ange ett username, så brukar man ju oftast få ge det två gånger, vilket gör att den ger en liten validering på om de är lika. Den ska inte reagera om något av fälten är tomma, så skriver jag John här, så ska den inte reagera när jag skiftar fokus om den ena är tom. Men skriver jag här och så tabbar jag mig tillbaka, så ser ni att det dyker upp här lite, att de är inte samma. Men skriver jag John och tabbar mig, så okej. Och ändrar jag. Så fort vi liksom tappar fokus från en av de här så ska det här eventet kicka igång. Ja, leaving either of textboxes på det här viset. Så det är sista uppgiften. Så den består av lite små uppgifter här, och nu fick ni en liten instruktion hur den här ska se ut. Så kanske det kommer någon mer film hur vi löser alla de här olika delarna med moduler och liknande så. Men jag stoppar den här filmen till här så länge.